Ja, det har gått några veckor sedan du anslöt till Brynäs. Hur har första tiden varit? Det är jättebra. Det känns kul. Och det är, jag tycker det är jätteroligt här och jag trivs jättebra. Gick det fort att komma in i gruppen? Ja, jättefort. Jag kände några innan och det känns jättebra. Det var omstart av SDHL i fredags mot SDE. Storseger då. Hur laddar ni inför en sån här vecka när det är tre matcher på kort tid? Ja, mycket återhämtning eftersom det är tre viktiga matcher. Ja, men ta med mycket saker från matchen mot SDE. Mycket, det är många bra saker. Vi bara fokar på lite mer försvarsspel som behövs. Imorgon väntar Leksand. Vad har du för tankar inför den matchen? Ja, vi mötte ju Leksand sist och då vann vi. Men de är ju bra. De är bättre i år än man var förra säsongen. Och man vet ju aldrig vad man förväntar sig av dem. Så att det kommer fortfarande vara en svår match. Det är ett lag som Brynäs i alla fall matchade mycket mot under försäsongen. Du själv som anslöt senare har inte mött dem på samma sätt, men ändå med Modo. Vad vet du om motståndet? Ja, men de är ett hårt jobbande lag. De åker mycket syskor och de är ganska tuffa i sitt spel. Och där har vi lite olika, ja, men vad ska man säga, vi spelar på olika sätt så det kan bli lite svårt för oss. Men jag tror att vi kommer göra det bra. Kliva ut från backposition, ska du fortsätta mata poäng också därifrån? Ja, absolut. Ja, jag har ju bra spelare runt om mig så att jag förhoppningsvis kommer bli det. Men det är inte det första jag tänker på poäng, men förhoppningsvis blir det några.